Vi har letat efter det. Morgonen började uttala hot mot Anita och sa att hon hade tid. Stämmer det? Så tog du en resväska, satte dig på Saltsjöbanan och åkte tillbaka hit. Förstår du vad jag säger? Och vad det innebär? Vad skulle du med resväskan till? Ove, du måste...